inte du provsmaka lite? Skämtar du? Åh, vad fan är det för fel på er? Mm? Gunnar satt där för bara några timmar sen. Och nu sitter ni och... Ja, men... Det här var faktiskt ett gemensamt beslut. Just det. Verkligen. För jag minns det lite annorlunda. Helvete, det är helt slut! Så hungrig. Vi åt för 3 timmar sedan. Jag ser ljuset. Mamma. Jag säger det här nu så ingen annan behöver, okej? Okay? Vi måste börja fundera på... alternativ. Jag tycker att vi håller en tyst minut för Gunnel som... så tappert offrade sig för oss för att vi skulle kunna få leva. Hallå, har ni glömt att jag var där? När du säger alternativ, menar du... Kannibalism? Det var det du som sa, inte jag. Om vi måste så. Okej, innan vi har ihjäl varann så kanske vi kan komma på andra lösningar. Ja just det, dina andra lösningar. Vad var det? Äta lera eller? Det går ju inte! Nej Pierre, inte lera. Insekter? Ursäkta? Ja, insekter. De finns överallt och... Okej. Träden finns kvar. Vi kan göra barkbröd. Och få massa flisor i halsen då, är det det du vill? Vi kan leta efter en butik. Men Berras dåliga ben! Han kan inte gå någonstans, det vet du ju om. Sluta nu. Men... Nej! Om vi... Njet! Men lyssna! Nej! Men för i helvete! Nej! Ja, du kanske hade några helt okej lösningar på problemet. Och? Och vi kan väl testa dem till nästa gång. Bra. Och Gud hjälp mig, hur kan hon smaka så gott? Ja, fast kom ihåg, vi gör det här bara för att överleva. Naturens lag, Berra, naturens lag. Nej! Vadå nej? Det är för gott, jag vill inte få abstinens på människa. Ja, du kanske har rätt. Hon hade kanske rätt. Vi kanske ska testa den där bark-idén ändå. Åh, Gud! Jag är inte ensam! Jag är inte ensam! Jag tror aldrig jag skulle få se mina vänliga ansikten igen!